Black, Nubian power, African, craves that I speak. Amore, vem orkar bry sig längre? Folk, de har inga liv. Och när de inte har några liv, då börjar de snacka om andras. Sverige, det är ett bra land alltså. Laj trevligt alltså. Alla jävla svartskallar, de klagar. Sen A-kassa, sociala, jobba svart. Sen köpa 316. Efter det baxa M3-backspeglar och M3-märke. Turkar alltså, amore. Turkar, de kan fan jobba 18 timmar i sträck. Det är tur att turkar finns om man tänker grill och kebab alltså. Fast grill kebab går fan inte att jämföra med Focus på Söder. Riktig jävla shish kebab med ris och pommes frites. De araberna är bra duktiga. Vid lunch får man hälften av vad man får på normala stora portioner på andra tider. Skojare. Trevliga skojare. Några andra som jobbar som jude är fan kurder. Köra taxi i 70 dygn eller någon annan svartning. Man kan undra hur fan vissa orkar slå sönder sina tjejer när de väl har kommit hem sen. Män som slår kvinnor har ju fan fel i huvudet. Så enkelt är det alltså. Man kan tänka, okej, en eller två bitch slaps på någon kaxig orre ute på krogen. Men slå sin tjej eller något, typ den man älskar, då är det bögvarning. Varför? Varför slå sin tjej? Ah, kanske för att man innerst inne vill ha en penis i erectus. Det är från ett psykologiskt perspektiv. Jag vet, eftersom jag pluggade skiten på komvux nu i våras. MVG-kompis. Skön jag är. Irani, amori, salvatori, telefoni, mamori, irani. Jag kan fatta varför en del kollar snett på vissa iranier. Präktiga fjolle, vad ska man säga? Yushoms irani, de är sitt eget släkte. Det är bara att acceptera, lite halvkuni. Sätter på en sån på en dandrysmack en gång. Han hade en skön bil och en skön frisyr, men han visste typ inte vad tanklocket satt. Det frågar pappalän! Det är svårt med bilen. Personen närmar sig ratta genom en fordonsinbrott i leran 1997. Lärde ju fan i sin tur till en överlägsen teknik i all gör. Man är fan bäst i allt. Alltså tack, prata bäst i Sverige till exempel. Ja, det är skönt att man lagt skiten åt sidan för ett tag. Grova rhymes som jag alltid kunnat skaka fram. Men hittills har det varit långt på den fronten. Man känner att flowet börjar bli skarp. Så jag säger såhär, ge mig en soul blue. Colleen och Webber. Något i den stilen ska ni få se på arbete värre än Södra länken. Amore. Human Sebgatti är wannabe kändis. But I'm above like a tower. Som min vän Magus sa en gång. Yeah kid, så är det. Förorten, det är en plats full av pingviner. Förstår vad jag menar. Innerstan, det är för mycket trafik och sånt. För lite svartskallar också. Går inte att hitta en enda affär med Pols Cola, 2 liter eller turkfrön. Men det duger väl som det där, så att säga, om man bor i en stan och florerar på de pittoreska gatorna som slingrar sig gata upp på gatan där. Livet är enkelt egentligen. Ni som har hört min låt En plats i världen, ni kan förstå. Det är helvetet, paradiset. Det gäller bara att hitta paradiset på det sättet man kollar. Typ som jag var förr i tiden, allt var skit för mig. Sen Fredde, han sa en sak som var sant. Han sa till mig, ett glas som till hälften är fullt av vatten ser alla andra som halvfullt. Du ser det som halvtom. Man får akta sig alltså. Ta sig ur skiten så fort det går. Lyssna på dig själv. Fast det är sant, vem tackar nej till några 100 millar sådär? Några 100 laxar till alla släktingar och vänner. Sen ciao bello, hasta la visto, amore. Tror inte jag vet att du som lyssnar, jag vet att du kissar i duschen. Om du inte gör det så luktar ditt bajs. Det luktar bajs. Sverige, det är fett nice. Men svennar, de kan vara så här gulliga alltså. Det går inte att förklara. Det är bara Fitter. Man blir bara sepe, man tänker på. Det är soft alltså. Fitter. Jävla fitter alltså. Jag känner snubben, han heter Karim Göransson. Tänk dig Karim Göransson, då är man fan svensk svartskalla alltså. Vilket jävla öde. Jag vet ett värre öde alltså. Adopterad habish. Snack om identitetsproblem. Ring Polia. I och för sig, riktigt öde, det är typ att åka till Iran och operera näsan och sådär. Folk frågar mig varför jag gjorde det. Fan, jag vet inte. Svag bög liksom. Jag vet inte.
ett offer för den västerländska kulturen. I och för sig går varannan människa i Tiran runt med bandage på näsan. Ja, jag är näsa, jag är lök, jag är äcklig turk. Men en sak har jag insett. Mina föräldrar hade sex, det var så jag kom till. Min farsa och min morsa gjorde sexy nation in the nation en kväll. De var tillsammans i 2 år, sen gjorde de skilsmässa. Min morsa gifte aldrig om sig, så hon och jag bodde ensamma tillsammans i Hässelby. Så det jag är för min CP-pappa, det är alla sjuka grejer och min passion för att skriva poesi. Från morsan har jag ärvt psyk-iranska grejer, lite skitsat sådär, men det är nice. Morsan börjar bli snäll, gammal tant på gamla dagar och kör sig igen stylish. Hon läser grosupprummet en gång i veckan. Hon hittar värsta grejerna eftersom hon bor i Finnsman. Jag har fått både dammsugare och dataskärm av henne. Farsan är också helt bränd, han bor i Iran. Stjärnan är hiphop hit och hiphop dit. Min 12a knäcker, den fucking knäcker. Ändå vägrar hon spela den på P3. Jag gjorde värsta manifestet för att få skiten spelad. Jävla töntar alltså. Hon hade mag att säga att produktionen var för dålig. Shit, den är lätt tyngre eller lika grymt som allt som har släppts i Sverige. Jag ringde Petter, Timbaktou och ett par till hiphop-snubbar och bad dem ringa P3 för att snacka vett med dem. Men folk skiter i. De är för upptagna med viktiga grejer för mig. Så nu vet jag att min karriär är finito. Lika bra. Man blir bara kriminell eller missbrukare efter att man blivit rapstjärna. Det står i tidningen. Tidningen är skit för mig. Man ska inte tro på att man läser. Media, det är en självgödande hycklericirkus där sanningen kommer fram ytterst sällan. Sverige och svenskarna. Svenskarna kan vara för självgoda ibland. Balansen mellan ont och gott kan få personer uppehålla. Amore. Amore. Fan, jag har varit alkis alltså. Slängt spia på folk och grejer. Jag och Mago brukade dricka så jävla mycket så att vi glömde bort texterna. Eller han glömde och jag körde hans. Jag tror det hände en gång i Piteå. Vi hade en backup av en Sinji som var helt ead. Vi sket i våra texter och lät han köra på hej hej biten. Vi fick nästan slänga av han från scen för att vi skulle avsluta skiten. Lämna hiphop och springa 100-yard dashes. Fattat att de hellre spelar top notch och seko istället för Seb Gatti. Lägg ner alltså. Jag har pratat för en hel skiva nu. Det får räcka, man börjar bli rostig. Hoppas ni gillar låtarna som ges tillsammans med det här. Och gå i frid och ta hand om varandra. Sköna hälsningar till Fredde, Krippe, Micke och Sampa. Ja, Magra har ju förlovat sig också. Elinor, ni två nu, grattis. Pierre och Leslie, Pookie, Johnny, Goran, DJ Jens, DJ Taro, DJ Kojak, 165 Matthew och alla andra trevliga människor. Jag har typ för lätt att göra det här, så jag lägger vers efter vers utan besvär. Jag glider i en skåpbil som är duktigt krockad. Jag backar in en pelare och gav den en smocka. Så länge det finns soppa glider jag väl vidare. Njuter av livet och säger pass till lidande. Finns det något finare än kärlek mellan människor som skapar magi, typ som eld utav tändstickor. Jag tror på allt detta, därför jag berättar om människor som dalar och människor som klättrar. Små svartingar ringer min lur, säger tönt. Det de inte vet är att jag är fett skön. Så be en bön som muslimer när de viskar. Så ringer jag Magro Big Fred, kom vi fiskar. Jag har utlistat livets stora gåta. Av födsel man skratta, av döden man gråta. Det är så det ska låta. Måste leva i nuet. Skulle kunna köpa picka, skjuta dig i huvudet. Allt för att försvara, men det är jobbigt att hata. Som rapparen på TV tar jag det tillbaka. När jag hängde runt i Stockholm, i Stockholm är det en och annan krog här och där som det finns gott om. Och om inte bråttom kan man så ofta skippa otur som tretton. Alla smällar blir blocka. Ey, vad sysslar du med? Ingenting, hit och dit. Vad skön du är. Säg, vad pysslar du med? Allting samma skit. Vad skön du är. Ey, vad sysslar du med? Ingenting, runt och runt. Vad skön du är.